Om 20 år vill jag kunna säga till mina barnbarn att vår generation var den modiga generationen. Vi vågade fatta beslut som gjorde det möjligt att leva hållbart här och nu. Vi vågade göra slut med kol och olja. Vi satte stopp för onödig plast. Vi vågade ta beslut som på kort sikt verkade jobbiga för att göra en bättre värld i framtiden möjlig. Vi vågade och vi vann på kortare tid än någon trodde och det blev bättre. Vi slutade leva som om vi var den sista generationen på jorden. Vi gjorde det tillsammans under vår vakt. Kära väljare, om inte vi, så vilka? Om inte nu, så när? Låt oss börja. Det finns ingen tid att förlora. Vår stund på jorden är nu.